Det viktigaste tycker jag på det här seminariet, Lena, det måste ju vara att vi är väldigt överens om att när professionen verkligen får möjlighet att utveckla någonting, då blir det ofta väldigt bra. Och att vi kan se det i de här områdena där man haft rätt tuffa utmaningar. Så. Men jag kan ju också konstatera att det är jättemånga kommuner, och det berättar ju ibland Therese Shekarabi, att det finns ju kommuner som inte har, vad heter det, kommunpoliser. Alltså, det så? Ja, det finns ju två olika sorter. Så kommunpoliser, och där vet jag att hälften av kommunpoliserna som jobbar med förebyggande och samverkan, att de har flera kommuner som de ska jobba med. Så att där har man ju, där är man ju pressad. Mm. Men områdespoliserna som praktiskt jobbar där ute, det finns ju 64 kommuner där det inte ens finns områdespoliser. Så att det är klart att den bristen gör ju att det här arbetet inte visar ganska tydligt att det inte prioriteras. Nej, precis, och då tänker jag, då är det ju möjligt att tro att det är så att även våra medlemmar inom socialtjänsten, att när de inte möter polisen i det arbetet, själva inte heller kan utföra ett bra brottsförebyggande arbete. Men det jag också kan konstatera, det är ju att civilsamhället blir ju också väldigt viktigt i allt det här arbetet de gör, för att liksom ändå ibland lappa och laga i hål som inte stat och kommun står upp för och kan fixa. Och sen nationellt på statlig nivå måste man faktiskt ta lite ansvar och hålla ihop de här frågorna. Ja. Det är ju jätteviktigt för er också. Ja, absolut. Och för det här är ju, alltså det är inte bara polisen som kan göra någonting åt det här, och inte bara socialsekreterarna och inte bara skolan. Utan det är ju tillsammans som måste vi ha gemensamma mål, långsiktigt, strategiskt och resurssatta. Mm. Och det här måste man på nationell nivå hålla ihop. En minister, en samordnare, men någon måste ta ledartröjan. Och det här vet ju vi, för det är exakt det våra medlemmar och professionerna talar om för oss. Att det här ska samhället ta ett gemensamt ansvar och också spänna de musklerna som vi vet att vi har tillsammans. Ja, då måste det ju ledas också på nationell nivå. Och det vi också kan konstatera är att vi har haft ett jättebra seminarium och vi har bjudit in rikspolitiken, alltså ansvariga statsråd, men man har inte kommit. Och det kanske är så just med det här uppdraget eller det här området att jobba brottsförebyggande med de mjuka värdena, som egentligen inte är mjuka utan de är oerhört samhällsviktiga, liksom så är man inte riktigt på tå. Så att jag tänker att vi får fortsätta den här kampen, du och jag. Ja, verkligen. Och fronta upp här. Ja, för att det här är brottsförebyggande, är långsiktigt, tålmodigt, närvarande arbete, och det måste också politiken ha en styrka att orka hålla i. Jag tycker att det viktigaste med brottsförebyggande arbete är lokal förankring och uthållighet. Att man får vara kvar på en plats och fortsätta jobba och bygga relationer över tid. Det är då man ser resultat. Och också samverkan från olika aktörer och att man gör rätt insats i rätt tid. Ja, vi har bland annat sagt att samverkan mellan socialtjänst, skola och polis ska vara en av de högst prioriterade uppdragen för alla de här myndigheterna. Jag går själv ut och pratar i alla sammanhang, oavsett om det är chefer eller vid andra slags verksamhetsbesök, om hur viktigt det här är. Jag skulle gärna se fler gemensamma fortbildningstillfällen och dagar där socialsekreterare, lärare och poliser möts. Vi har också en viktig satsning på de allra yngsta barnen för att stärka relationen mellan barn och föräldrar. För att det har visat sig att gör man det redan i småbarnsåren, då har det en effekt för nästan resten av livet.